Så när han överföll dig, sa du någonting eller sa han någonting? Hur utspelade det sig? Han sa inte ett ord på svenska utan han halvskrek åt hunden och var liksom jättefokuserad på henne och fram och sparkade till henne riktigt ordentligt i magen. Men han sa ingenting på svenska, men lågmält så pratade han till mig precis som nästan som vanligt. Det var ganska otäckt. Jag tänkte på det efterhand. Det var inte arg eller någonting utan han var rätt lågmäld när han sa någonting till mig. Skrek du? Sa du något? Jag skrek på honom jättemycket under hela tiden medan jag både sparkade och slog. Nu befinner vi oss i den lilla byn Deje i Värmland där 40-åriga Mikaela utsattes för ett brutalt våldtäktsförsök under hösten. Trots att Mikaela kunde ge en full beskrivning av gärningsmannen så vägrade både polis och media att gå ut med signalement. Min sambo åkte till jobbet och jag skulle gå ut med hundarna. Så jag tog en promenad och gick förbi asylboendet och bort över en bit på Klarälvsbanan. Och när jag går förbi kärnet och asylboendet så ser jag att det står en kille upp i backen. För han började ropa åt mig och jag ignorerade honom bara och gick förbi bort över. Sen när jag vänder och går tillbaka då kommer han ner för den backen. När han kommer ner så ropar han någonting på ett annat språk mot hunden, men han var liksom fokuserad på själva hunden. Och hon var ju liksom glad att det kommer ner någon som pratar, en godtrogen naiv liten valp liksom, så hon springer ju jätteglatt fram till honom. Och i samband med att hon springer fram till honom så sparkar han iväg henne i magen så att hon flyger iväg i luften och skriker. Och när jag vänder mig om och tar första stegen ut så trampar jag ner mig i det kärnet som är där. Så kommer den här killen och typ knuffar ikull mig eller tar tag i mig så att jag åker ner i backen och slår i bakhuvudet. Han hamnar i alla fall så han sätter sig gränsle över mig med båda knäna liksom över min midja. Och drar och sliter i kläder och han vänder sig om och drar i mina byxor och då så kände jag ju att det gjorde ont längs höften liksom. Men jag såg inte att han höll i någon vast eller någon kniv eller någonting. Utan det var först när jag kommer hem sen och kollar som jag inser att jag har blivit uppskuren i höften ganska djupt och även på benet. Så jag slog ju honom med mobilen i huvudet hela tiden samtidigt som jag knäade allt för att liksom komma loss ifrån honom och komma därifrån. Vilket jag lyckades med då, som tur var. Sa han någonting under överfallet? Han sa ingenting på svenska utan han pratade bara på sitt språk. Vad tror du hade hänt om du inte hade sparkat till oss? Ja, då skulle han ju ha våldtagit mig, helt klart. Det enda jag tänkte på det var att han ska fasken inte liksom få våldta mig utan han ska bort. Sen hade jag fått ett slag eller någonting i huvudet, i pannan, så jag blödde ju väldigt mycket i ansiktet också och innan hade hunnit tvätta av det. Hur vet du att han kom från asylboendet i närheten? Ja, dels för att han stod där uppe och rökte och det bor en massa män och kvinnor ifrån Afghanistan där uppe. Det är ganska omtalat det där boendet. Jag ringde 114 för att göra en anmälan och där fick jag sitta i telefonkö jättelänge. Och när jag kom nästan fram när jag hade plats nummer 2 i kön så vart jag bortkopplad 2 gånger. Så jag tänkte, jag ringer 112 för det är ju ändå en så pass allvarlig situation så då måste ju 112 vara till för det, tänkte jag. Hon kvinnan på 112 hon frågade mig om jag var kvar med gärningsmannen. Och när jag inte var det så räknades inte det som en akut situation så att de kunde inte hjälpa mig. Men hon fnös faktiskt åt mig och sa att jag ville göra en anmälan på det här, alltså får du lov att sitta i telefonkö. Jag ringde 114 igen efter det. Men de skickade inte ut någon patrullbil i alla fall på torsdagen. Men de skickade ut en bil till sist eller? Nej, på fredagen så provade jag att ringa 114 igen. 2 gånger utan att komma fram. Och sen så hade jag haft feber på natten så jag bestämde mig för att åka till vårdcentralen i Forshaga. Och där hade ju inte jag bokat någon tid eller någonting, men det var första gången sen överfallet som faktiskt någonting funkar. För det fick jag komma in till läkare på en gång när jag förklarade vad som hade hänt. Och då sa läkaren till mig att
jag måste göra en anmälan på det här, att det här är så pass allvarligt så jag måste verkligen få kontakt med polisen. Och han erbjöd sig att ringa själv så att de skulle komma till vårdcentralen. Men när jag åkte till Deje så tänkte jag att eventuellt kanske finns någon patrullerande polis ute på bygden, för de har ju varit här ganska ofta på sistone när jag jagar våra tonåringar med EPA-traktorer och så vidare. Så det har ju funnits ganska mycket resurser i bygden till det. Och när jag kommer upp på centrum så står det faktiskt 2 polisbilar och även hundsök uppe vid det här asylboendet som jag pratade om. Men när jag pratade med den polisen där så ringde han in till stationen i Karlstad och så sa han till mig att jag skulle åka in och prata med en förundersökningsledare som heter Anna. Så då åkte jag hem och bytte om lite grann och tog med mig de kläderna som jag hade på mig på torsdagen när överfallet hände. Och sen åkte jag in dit. Men du kunde ge signalement till polisen. Vad gjorde de av det? Ingenting känns det som. Utan det jag tänkte på det var att han hade ett par cargobyxor på sig, kamouflagefärgade med sån här dragsko i sidan. Och när vi sen på torsdagen efter att jag hade varit på förhör och åkte förbi det här asylboendet så hängde de byxorna nytvättade ute på tork utanför en lägenhet här. Och då försökte jag också ringa 114 men kom inte fram. Men då hade jag fått ett mejl från hon Anna som jag hade träffat på dagen. Så jag mejlade henne och talade om att de här byxorna hängde där. Jag tog till och med ett kort och skickade med. Och 00:30 på natten svarade hon mig att de inte hade haft någon patrull att skicka ut för att hämta de där byxorna. Och lite grann så kändes det som att i dagens Sverige också att vi kvinnor kanske får finna oss i att det händer sådana här saker, att det är så pass vanligt numera så att det kanske inte läggs några resurser på det. Så kände jag under torsdagen och även på fredagen också. Det var en del frågor som hon hade ställt som jag kände i efterhand att det där är liksom inte helt okej. Det kändes väldigt oväsentligt och i efterhand så kändes det ganska så smutsigt, för det kändes som på en gång att en liten uns av, eller att hon ville hitta någonting i min berättelse som inte stämde eller som kunde ha varit att det var mitt fel att det hände. Om jag hade sagt någonting till den här förövaren till exempel. Om jag sa någonting till honom under själva överfallet eller efter att han hade sparkat hunden. Någonting liksom. Och de frågorna tyckte jag kändes oväsentligt, för det kändes som försöker de hitta en anledning till varför han har gjort det här och skulle det då rättfärdiga hans beteende. Välkommen till polisen. Polisen Anna. Ja, hejsan Anna. Mitt namn är Ted. Jag ringer från en tidning som heter Nya Tider. Och jag har... Jag har verkligen tyvärr inte tid att prata just nu. Och jag vet inte hur du har fått mitt nummer heller. När har du tid att prata? Nej. Men jag kommer inte prata med någon tidning om någonting så att... Men du kan inte svara på frågor om det förhöret du höll? Nej, det kommer jag inte. Så jag kommer lägga på nu det upptagen. Tack och hej. På fredag kväll så la jag ut vi hade en sån här brottsplats Forshaga Deje-sida. Då tog jag några av mina bilder och klippte ihop och skrev ut på den sidan. Dels en varning över vad som hade hänt och så signalement på den här killen att kläderna och hur lång han var ungefär och sådär. Och det vart jättespridning på det som jag la in där och väldigt, väldigt, väldigt mycket kommentarer. Så folk blev ovänner i den här tråden och jag kände verkligen att shit, det här upprörde så många människor i den här bygden, så jag hade ju aldrig trott med det inlägget att det skulle få någon respons så. Endast någon dag efter överfallet så la Mikaela upp bilder på sina skador och en beskrivning av gärningsmannen i 2 olika Facebookgrupper, varav den ena heter Anslagstavlan Forshaga Deje. I denna grupp så var frilansjournalisten Cissi Wik administratör,
Men hon valde att ta bort Mikaelas inlägg eftersom hon sa att det var för utpekande i en så liten by som Deje. Vi har ringt upp Sissi för att se varför hon plockade bort Mikaelas inlägg. Och Svea Media. Mitt namn är Ted och jag jobbar som frilansjournalist. Jag har några frågor om den här Facebookgruppen som du var administratör för. Anslagstavlan Forshaga Deje. Jaha. För några månader sedan nu så skedde ju ett överfall i Deje på en kvinna. Och den här kvinnan la ju ut ett signalement i gruppen som du var administratör för. Ja, men kan fast du... jag är inte så säker på att jag vill svara på frågor i vilken media som helst, med vilket syfte som helst, utan jag vill gärna veta om du i så fall tänker att göra något uppdrag för någon media som jag inte vill figurera i överhuvudtaget, så vill inte jag svara på frågor. Men du kan väl stå bakom de besluten du tog som administratör för gruppen? Det är väl inget? Ja, det har jag väl ingenting emot. Men det är ju det att det man säger till vissa blir någonting annat när det skrivs i dessa medier som jag inte vill figurera i. Nu, jag är själv frilansjournalist och har läst både media och kommunikation och journalistutbildning. Så att... Men vad var beslutet? Vad baserade sig på? Vad jag baserar det på att det inte är legitimt att lägga ut en gärningsmannabeskrivning som kan avslöja vem som var gärningsmannen. Men är inte det hela poängen med att ge ett signalement, att försöka hitta förövaren? Jo, men signalementet tillhör ju polisutredningen. Så min fråga är om man nu försöker eftersöka den här personen som attackerade henne. Tycker du då är rimligt att man tar bort sådana försök? Alltså om nu någon ska eftersöka den som har gjort detta mot henne så är det ju polisens sak. Det är inte min sak. Och det är definitivt inte någonting som man hänger upp på en anslagstavla. Då hade hon ju kunnat skriva ner sin berättelse och printa ut den på en A4 och sätta upp den på anslagstavlan utanför ICA. Eller hur? Ja, det är också rimligt. Kan man tycka om man eftersöker någon som har utfört ett brott? Ja, jag håller inte med om det. Jag har redan räknat ut vilken media du representerar. Anser du att allmänheten inte ska hjälpa till då? För att identifiera gärningsmän? Jag anser att den information som polisen kan släppa ifrån sig för att få hjälp av allmänheten är helt okej. Så att man kan ta hjälp av allmänheten att få in tips och gå ut med signalement? Självklart, men då ska den efterfrågan komma ifrån polisen eftersom det är deras sak att ta reda på vem som är skyldig. Det är väl fullt rimligt att en kvinna som har blivit utsatt för någonting aktivt eftersöker den som har utsatt henne för någonting. Speciellt med tanke på att polisen aldrig kom till platsen och gjorde den här undersökningen när det väl skedde. Men min roll i det hela är fortfarande den att jag var administratör för en sida jag skapade åt en vän. Och den sidan skulle fungera som en anslagstavla utanför en affär. Och mina journalistkollegor gav mig rådet att genast ta bort inlägget eftersom det inte var legitimt att lägga ut en sån beskrivning så som hon hade gjort innan polisens förundersökning var klar och åtal hade väckts. Vad menar du med inte legitimt? Ja, alltså det var ju det polisen sa sen också att det hjälper inte utredningen som de ska göra om någon går ut med ett signalement i sociala medier så som hon gjorde. Det här som polisen... Det skrev polisen själv i sitt pressmeddelande. Det här pressmeddelandet kom ju efter att du tog ner inlägget, stämmer det? Ja, men hon la ut det. Alltså det måste hon ju ha gjort innan hon ens knappt hade gjort polisanmälan själv. Men hur menar du då att det var inte legitimt när hon eftersöker vittnen eller någon som har känt igen honom? Vid detta läget hade polisen inte sagt någonting alls, utan här har vi en kvinna som har blivit utsatt som inte har fått hjälp av myndigheter och som behöver hjälp för att identifiera mannen, och det ville du inte hjälpa till med för att det inte var legitimt. Och det är det här jag undrar, vad är det som inte är legitimt?
Ja, men du är precis som Janne Josefsson. Du har en tes som du driver och den ska du ha mig till att jag ska hålla med dig om. Eller att jag ska säga någonting som jag ska snubbla på orden på så att du ska få poäng där. Men frågan kvarstår, varför ja, du gör jag tycker bedömningen den är intressant ur en annan synvinkel. Och det är till exempel att den här kvinnans pojkvän är en känd nazist. Var det därför du tog ner hennes inlägg? Nej, det var det inte. Jag gjorde det på grund av att jag först begärde hjälp ifrån kollegor som gav mig rådet att ta bort den. Och i andra hand för att det inte hör hemma där. Vad har det att göra med den här kvinnans pojkväns politiska åsikter att göra? Ja, därför att jag blev hotad efteråt och jag har fått en dekal klistrad på min butiksruta. Föreställande judenäsa till exempel. Där har vi en intressant historia. Vilka följder det fick för mig. Hur tror du att de som bor i Deje uppfattade din handling att plocka ner hennes post? De jag har pratat med, det är väldigt många som har gett mig sitt fulla stöd och som inte vågar gå ut själva och hålla med mig i min handling och i mitt sätt att resonera med de här som jag fick argumentera med efteråt, efter att jag gjorde det här beslutet. I det sättet de ser på Sverige och Sveriges regering och Sveriges myndigheter och människor som tycker och tänker som jag, så är det väl inte så konstigt. Men kan du förstå kanske att folk, även om de inte är nazister, vilket jag tror att merparten i Deje kanske inte är, ser det som en som provokativ att förhindra den här eftersökningen som hon gjorde? Jag kan förstå det om man nu inte litar på myndigheter och inte litar på samhället i övrigt. Så kan jag förstå att man är rädd och att man beter sig. Men alltså, i min värld så har vi ett polisväsende som ska sköta sådana här saker. Och att hon inte kom fram på telefon är ju ingen ursäkt för att lägga ut saker och ting på en anslagstavla, tycker jag. Det är fortfarande fel att det står där. För om polisen ska kunna göra sitt arbete så är det inte rätt att lägga ut en gärningsmannabeskrivning i ett samhälle som är litet som Deje. Men varför spelar storleken på samhället roll? Ja, alltså jag är före detta göteborgare och hade det varit i centrala Göteborg så hade det ju varit betydligt svårare givetvis att hitta rätt person. Eftersom det bor över hur många 100 000 mer där som helst än vad det bor i Deje. Och dessutom så var liksom helt utpekat en person i den här gärningsmannen. Menar du att det är okej att lägga ut signalement om det blir nästan omöjligt att identifiera personen? Men om det blir omöjligt att identifiera personen, då ska man inte lägga ut signalement? Nej, jag menar att man ska göra så att polisens arbete blir enklare. Därför så ska man definitivt inte peka ut en person på det sättet som hon gjorde. Men hon försöker ju peka ut förövaren. Är inte det rätt? Är inte det själva poängen att hitta förövaren? Det är polisens sak att hitta förövaren fortfarande. Och då är det polisens sak att avgöra vad som ska eftersökas bland allmänheten. Fast det är ju upp till alla egentligen att identifiera någon om man har sett ett brott eller om man är ett vittne. Ja, självklart, men det är polisen som ska ta hand om det. Men och det är varför är det ett problem om någon annan förutom polisen hittar förövaren? Är inte det bra? Borde inte det uppmuntras att någon hittar förövaren? Det är definitivt inte bra. Och det är också en sån sak som irriterade mig ordentligt efter första tidningsrubriken som blev. För att jag sa ju att den här killen är ifrån Afghanistan. Och det utelämnade de helt och hållet. För mig är det inte en värdering att tala om att den här killen var ifrån Afghanistan. Det är ingen värdering att säga att han var blond eller mörk heller. Men det utesluter väldigt, väldigt många män. På söndagen efter det här överfallet så var det ett par här i Deje, Dahlgren heter de i alla fall, hade ordnat en sammankomst på torget, en manifestation mot våld som hade bjudit in via Facebook. Och jag kan säga att det var så himla skönt att komma upp till torget och se att
På bara ett dygn som de hade försökt så hade de lyckats samla ihop närmare 80 personer som var med och ville manifestera tyst mot våld och tända ljus. Ja, Dick. Ja, tjena Dick. Mitt namn är Ted. Jag ringer från Nya Tider. Har du tid för en intervju? Ja, nej, men det går bra. Kan du bara berätta för mig bakgrunden till den här manifestationen som du stod initiativ till? Om vi börjar med, hur kom det sig? Det var ju en tjej här i våran stad som blev överfallen mitt på dagen när hon var ute med sin hundvalp. Och skälet till att vi gjorde manifestationen då var egentligen folks reaktioner på hennes beskrivning av gärningsmannen. Vad menar du med hennes beskrivning av gärningsmannen? Hon gav ett väldigt bra signalement på hur han såg ut och allting, vilket är i min värld väldigt relevant faktiskt. Och var gick hon ut med det signalementet någonstans? Det var på Facebook. Och hon skrev, hon la upp bilder på vad som hade hänt henne. Hon skrev väldigt utförligt hela händelseförloppet. Och sen längst ner så hade hon ett signalement på hur han såg ut. Att han var lite stensligt byggd, korean skäggväxt, mörkhårig, hade afghanskt utseende. Och då gick ju administratörerna på de här anslagstavlorna och det. Helt banana. De började på att anklaga Mikaela som heter för rasism och allt möjligt. Och vi var ett helt gäng som satt och diskuterade fram och tillbaka på det här och blev så här, men herregud, vad säger ni människor? Och det som fick mig att verkligen gå i taket var ju när de liksom blev tillsagd att nej, du får inte skriva om det för då kommer du uteslutas ur den här gruppen. Och vad var det deras argument då? Ja, deras argument var att du kan inte gå ut med ett signalement på en person på det där viset för att det är förtal. Och då vet jag att jag ställde frågan, ja men hur kan det vara förtal och lämna ett signalement? Men då var det så att den här byn, som man säger, alltså vi bor i, den var så pass liten så att med ett sånt signalement så kan du ju räkna ut vem det är. Och då tyckte jag liksom att, ja men om man hade haft ett stort rött krulligt hår och glasögon, då hade jag ju velat veta det. Om jag är ute och går med en hund så kan jag ju säga, ja men akta mig för den killen med röda krulliga håret. Det är ju hyfsat intressant. Tror du att administratörerna för de här två Facebookgrupperna hade tagit bort inlägget om signalementet hade varit till exempel stort rött krulligt hår? Nej, det hade de absolut inte gjort. Därav så drog jag igång men det var egentligen inte en stor manifestation. Det var bara så här, kom till torget eller till centrum och visa att det inte är okej att tjejer utsätts för våld på det här sättet. Vi var bara ute efter att visa egentligen Mikaela att det här som händer, det finns folk som står bakom dig och det finns folk som tror på dig och det är inte okej att det händer såna här saker. Kom polisen dit? Polisen var där redan från början. Vet du hur många poliser som var på plats? Ja, det råder väl lite olika uppgifter om det där, men de hade åtminstone två målade bilar som stod på torget. Längre ner på gatan, bortanför manifestationer där de inte syntes, ska det tydligen ha stått 2 raffiabussar också enligt uppgift. Det skavde lite i ögonen på folk. Det var lite uppkäftigt med tanke på att hon inte hade fått gjort anmälan. Polisen hade inte kommit till henne direkt. De hade inte åkt till det stället där de pekade ut att gärningsmannen bodde. Utan istället så lägger de krut på att ställa sig och bevaka en totalt superfredlig manifestation. Det tyckte de var prioritet. Men att gripa en våldtäktsman är tydligen inte lika viktigt. Jag vet att de gjorde ju inte någon insats när Mikaela hade sett exakt samma sorts byxor som han hade på sig hänga på tvätt utanför det huset där han bor. Och hade polisen haft ett större intresse och agerat snabbare så hade det kanske varit troligare att de hade kunnat göra något. Ja, hade polis, jag säger så här, i min som har visat sig vara en fantasivärld, så att sker en sån anmälan där de säger exakt vilken adress personen befinner sig på, då tycker jag inte att det är så svårt att ta dit några poliser
ta in alla för förhör som stämmer på signalementet och sen låta henne peka ut vem var det. Då hade det varit fixat. Superenkelt. Men nej, tydligen så gör man inte så i Sverige. Vilket jag trodde att mina skattepengar gick till sådana saker. Det som jag kände då, när det stod så mycket folk där, det var verkligen att folket i den här bygden går inte med på att det sker en massa sådana här överfall. Att folk är så extremt trötta på att det är så bråkigt i den här lilla bygden med bruksmentalitet, liksom, där vi vill leva i våran lilla svenska idyll, så kände jag verkligen att det här tolereras inte. Oavsett politisk tillhörighet eller inte, så var folk väldigt arga och tyckte att det här är inte okej. De ska inte få bo i det här huset, inte i centrum, inte nära våra kvinnor, våra barn, nu nog liksom. Hur har det här påverkat dig personligen? Hur känner du? Känner du dig trygg i dig fortfarande? Nej, det gör jag inte. Det beror väl inte bara på att jag känner mig otrygg just här hemma med de hundar och allting som vi har. Så jag är inte rädd för att det ska komma någon hit, utan det är mera den här psykologiska delen, att inte vara ensam, för att det kommer mycket tankar, funderar mycket och mår dåligt. Är det andra kvinnor som delar din oro? Alla jag har pratat med delar den oron. Det är nästan så att det blev ett uppvaknande för samtliga att vara försiktiga, så det är många som delar den oron. Finns det en ilska mot det här asylboendet och vad gör politikerna? Politikerna har inte sagt eller gjort någonting. Inte ens på den här manifestationen kom det några politiker. Så det är ingen som har reagerat eller gjort något uttalande eller skrivit någonting på Facebook eller lagt någon motion eller tagit upp i kommunstyrelsen eller någonting. Det är ingenting som är sagt eller gjort så. Så vem tycker du bär ansvar för det här förändrade samhället? Jag har faktiskt funderat väldigt mycket på just den frågan sedan den 18 oktober. Visste ju redan innan att det var illa och att vi har väldigt, väldigt mycket invandrare i Sverige, och hela tiden så har man ju liksom försökt att anpassa sig till det samhälle som vi faktiskt lever i, vilket jag nu är ganska arg över, för jag tycker att vi har kämpat så länge i Sverige för att vi kvinnor ska ha jämlikhet, för att vi kvinnor ska vara trygga och vara lika mycket värda. Och just nu så känner jag att vi definitivt inte är det, utan man sitter på ett polisförhör efter både misshandel och våldtäktsförsök, och de försöker att hitta fel, och de försöker att lägga skuldbördan på mig som person och fråga om jag kan ha sagt någonting eller om hunden har varit provokativ. Då är det någonting som är väldigt, väldigt fel i det här systemet. Och givetvis så är det ju regering och allting som styr, som har det allra yttersta ansvaret över att se till att Sverige fungerar, vilket det inte gör. Det är uppenbart. Man följer i media varje dag och ser att det här samhället är verkligen på väg att kollapsa, tycker jag. Det är så himla mycket bråk och stökigheter. Men just det yttersta ansvaret, det har ju verkligen våran riksdag och regering till att se till att vi människor i Sverige är trygga. Att resurser och pengar och budget och allting hamnar på och får rätt fokus. När tror du att svenskarna kommer få nog? Jag känner verkligen att folk runt omkring har fått nog. Problemet är att folk inte talar om det tillräckligt högt. Det är så lätt att sitta och gnälla på Facebook med lite tangenttryck, eller prata om det på ICA när man handlar mjölk eller någonting. Men utåt sett så är det ju ingen som vågar att ta ordet och liksom tala om att nu är det nog. Nu vill inte vi i Sverige leva på det här sättet längre. Man får liksom inte ha åsikter i dagens samhälle om att man tycker att invandringen har skenat iväg och att vi inte bör ta in så många olika uppväxter, och ser inte jag någon anledning till varför vi ska leva blandat med dem heller. Sverige har aldrig varit så tryggt som det är idag. Det får vi lära oss om media. Men stämmer det verkligen? Här i Deje har vi träffat personer som säger att det är precis tvärtom. Det har aldrig varit så otryggt som det är nu.
Har du en berättelse som du vill att vi ska återge? Tveka inte att kontakta oss.